Gillar du rysk kaviar? Äkta fransk champagne? Och frossar i italiensk tryffel? Då har vi den perfekta lyxprodukten för dig. Svensk el. Ja, när man kommer hem efter en hård arbetsdag, då är det skönt att bara sjunka ner i länstolen med en kubansk cigarr, bläddra lite i Connoisseur och veta att strömmen från glödlampan, den kommer från svensk elektricitet och jag har den på hela kvällen därför att jag har råd med det. Har man vant sig vid att torka håret med hårtork, då går man inte tillbaka till handduk, va? Kosta vad det kostar vill. Va? Världens dyraste energi. Svensk el. Här har vi då glödlampor. Vi har köpt påslaget på Östermalmshallarna. När det kommer dignitärer på besök, företagsledare, ambassadörer, då vill man kunna bjuda på skotsk single malt whisky, franska Grand Cru-viner och svensk elektricitet i taken. Man kommer hem på fredagskvällen, vad gör man? Jo, man drar ett varv med dammsugaren och känner bara, det här har jag råd med. Det är ett statement. En del kallar det lyx, jag kallar det livsstil. För dig som unnar dig lyx och bara nöjer dig med det allra dyraste. Svensk el.